Där är bilen släppfältet, de är iväg i kvällens andra lopp. Jämn inledning, bra start från 2 Emir Meras. Längre ut galopp 2 Emir Meras, då är det 5 Bowling Elmar som tar ledningen. Galopp innan bilen släppte hade vi för 6 Gear Sunshine. Nummer 5 Bowling Elmar i ledningen. Följs i rygg av nummer 4 First One In, först i andra spår. Nummer 7 Gubben Oak. Fram som trea på innerspår har vi ett katapult. Längre ner nu som två i andra spår, 8 Sola Seva. Sedan följer nummer 3 Moonlight GG. Åter anslutning har strax nummer 2 Emir Meras och nummer 6 Gear Sunshine. 500 meter på 21,4. Då är det nummer 8 Sola Seva som är utvändigt 5 Bowling Elmar. Nummer 8 Sola Seva tar över ledningen med drygt 1400 meter kvar till mål, följs av 5 Bowling Elmar. Tredje invändigt då för 4 First One In, först i andra spår en bit ner har vi nummer 7 Gubben Oak. Tvåa utvändigt 3 Moonlight GG, tredje utvändigt 6 Gear Sunshine. Sist på innerspår nummer 2 Emir Meras. Ledande 8 Sola Seva passerar 1000 meter på kilometertiden 21,1. Strax ut på slutrundan 8 Sola Seva i ledningen följd av 5 Bowling Elmar i rygg. Först i andra spår 4 First One In, andra utvändigt 7 Gubben Oak, tredje utvändigt 3 Moonlight GG. Tredje på innerspår 1 Katapult, fjärde invändigt 2 Emir Meras och sist invändigt nummer 6 Gear Sunshine. Då går nummer 2 Emir Meras ut som trea i andra spår en bit ner i kön, samtidigt som ledande 8 Sola Seva går ut på den sista bort till långsidan. Kommer här och passerar 1500 meter som går på kilometertiden 19,9. Leder med 4 First One In utvändigt i rygg på ledaren 5 Bowling Elmar. Fram som fjärde femte nummer 2 Emir Meras, galopp 7 Gubben Oak. Nummer 8 Sola Seva i längdens ledning, där bakom följer 5 Bowling Elmar på innerspår, först i andra spår 4 First One In. Dessa tre en bit före de övriga när vi ska inför upplopp. Drygt 200 meter kvar, nummer 8 Sola Seva i ledningen, där bakom följer i andra spår nummer 4 First One In med klar ledning med 100 meter kvar för Augusto Borghetti som är på väg mot segern bakom nummer 8 Sola Seva. Resultat, lopp 2, Ladegårds inredes amatörserie omgång 7, P22 lopp. Här segrade nummer 8, Sola Seva, Augusto Borghetti. Två blev 4, First One In, Tony Jönsson. 3, nummer 5, Bowling Elmar, Stefan Medin. Åringsföljd 8, 4, 5. Segrande Sola Seva är uppfödd av AB 9 Älvsbyn. Ägd av stall Skepparkroken AB Ängelholm, tränad av Magnus Dahlén och körd av Augusto Borghetti.
Välsarkretsen kring segrande Sola Seva. Välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Augusto Borghetti vinner med Sola Seva i lopp nummer 2, Lördegårds inredes amatörserie. Augusto som jobbar hos Magnus Dahlén, och det är Magnus som tränar hästen som stallskeppar Kroken i Ängelholm äger. Gratulerar. Thank you. It's the first race in Sweden. I'm very happy in this nice place. Can you tell us about yourself? How many races have you driven in Italy or any country? Yes, I race in Italy, but it's 2 years I don't race. It's the first race now, today. How did it felt to be back in the sulky and race again? It's one nice place. It's all very good for the horses, for the people who work. It's really good. What can you tell us about this race that you won with Sola Seva? She haven't so much experience, but it's not bad. I think next race she come better. Congratulations. Thank you. Och Magnus, var hittar man en kille som Augusto? Vi är gamla arbetskamrater sedan 15 år tillbaka i Italien, och han fick för 2-3 år sedan tummen avbiten av en häst. Så han fick sluta av och köra lopp överhuvudtaget. Och bet hästen av hela tummen alltså? Jajamän, den hängde på en köttslamsa. Och så han har hållit på och opererat sig flera gånger, och nu är det hyfsat okej, men han har inte riktigt hel så den fungerar ordentligt. Så det här var jättestort steg att bara komma tillbaka hit idag, så vi är jätteglada över det. Hur har snacket varit i veckan? Har du försökt peppa upp honom och läsa på motståndet ihop med honom, eller hur har snacket gått sinsemellan? Nej, men det här är, han är ju en erfaren kusk också, så det är inte mycket snacka så. Sen det här hästen känner vi, hon vill hon och håller sig lugn, så har hon kapaciteten mycket bättre än vad hon har visat hittills. Så det var jätteskönt att hon klarade av det idag. Stort grattis. Tack så mycket. Magnus Dahlén, tränaren alltså Sola Seva, som kördes till seger av italienska Augusto Borghetti. Segerflering då här i lopp 2, Lördegårds inredes amatörserie. Nummer 8, Sola Seva, ägd av stall Skepparkroken AB Ängelholm, tränad av Magnus Dahlén och körd av Augusto Borghetti. Och så har vi spelsiffror från lopp 2. Här segrade